Polisen letar fortfarande efter den man som sexofredat ett flertal flickor och unga kvinnor på bussar i Stockholmsområdet det senaste halvåret. Än så länge är det ingen som tipsat polisen om vem mannen är. Nej, det är vi väntar på att få en identitet på vederbörande. Det är därför vi har lagt ut efterlysningen. Det var ju brottsoffrets berättelse. Om det gäller att identifiera den här personen som vi tror är gärningsmannen och hålla förhör med denna. Fria Tider publicerar nu som enda nyhetsmedium i Sverige opixlade rörliga bilder på mannen. Videobilderna har tidigare publicerats av Aftonbladet och Expressen, men med mannens ansikte kraftigt pixlat. De båda kvällstidningarna har, trots polisens vädjan, inte velat visa mannens ansikte. Målet var ju att få ut, alltså att de skulle publicera bilden på, inte blurra hans ansikte så att säga. Och sen blev det inte så det gick ut med bilden själva. Fria Tider kan även avslöja hur mannen går tillväga när han ger sig på sina offer. Håll koll på den röda cirkeln. Mannen placerar en väska i knät som han gömmer vänsterhanden under. Därefter för han handen till låret på den unga flicka som sitter bredvid honom på höger sida för att försöka komma åt att tafsa mellan hennes ben. Här ser vi det igen när han ger sig på en annan ung kvinna. Kvinnan reagerar och konfronterar den tafsande mannen. Och så ytterligare ett exempel. Men i det här fallet väljer kvinnan att gå därifrån och stå upp resten av bussresan för att slippa den obehagliga tafsaren. Känner du igen den här mannen? Tipsa polisen på telefonnummer 114 14.